Dags för afterski, après-ski. Eller mitt i ski. Mitt i ski, men jag tänker snarare på att det är after gårdagens brons framförallt. Sjukt skönt att Sverige tog sin första medalj. Förlösande på många sätt. Det var ju några hundradelar ändå från att bli den ädlaste valören. Eventuellt, eller i alla fall tävla om den ädlaste valören. En bit dit var det. 600 delar därifrån. Men ganska många roliga besked, tror jag vi alla är överens om. Om ni plockar något som stack ut lite extra. Att Maria PH var så pass i god form tycker jag var jättekul att se. Och att Myhrer också visade framfötterna och knäppte Hirscher på näsan. Det tror jag känns jätteskönt med tanke på slalomen som väntar lite senare i veckan. Ja, nej, men Maria får man ändå säga, hon hade snabbast i tiden. Av alla? Av alla tjejerna. Ja, precis, av alla tjejer. Ja. Det var ju lagtävlingen igår för alla som inte riktigt har hängt med. Och det var ju den Sverige tog brons. Ja, sen såg man ju, när man såg laguppställningen så förstod man ju att här fanns det chans. Alltså det är stor, hög klass på svenskarna och vi var ett jämnt lag. Alltså lika bra tjejer som killar. Och det var inte alla lag som hade det. Och sen ska vi också säga att den som körde bäst av alla, både damer och herrar, under hela tävlingen var ju faktiskt Mattias Hargin. Han förlorade inte ett enda hit. Och just de här 4-5 sista käpparna när han körde boxtekniken, då drog han ifrån nästan 4/10 på konkurrenterna. Det var något race han låg lite efter och sen bara gasa ifrån. Det är riktigt kul att se. En patenterad svensk disciplin det här nu med parallellslalom. Är det på något, finns det någonting man kan dra nytta av den tekniken när det kommer in till de individuella grenarna? Finns svar det nej, någonting? Nej. Ingenting. Ni kan inte hitta någonting som man kan utveckla och ta det. Starten var ju otroligt bra på Mattias. Han exploderade ut från starten och tog ofta försprång mot konkurrenterna där. Så det har han ju i den vanliga slalomtävlingen om man är lika snabb där. Så. Ja, men vad ska jag säga, i en vanlig slalomtävling är det ju ingen Porsche som slår ner. Så att när han startar, då går tiden igång. Så att igen, nej. Självförtroende då. Ja, det är bara det. Så då har vi rätt ut det. Björn, är det någonting som du vill lyfta från gårdagen som du blev lite extra glad över? Ja, det var absolut att det höll både för André och för Maria efter de här skadorna. Det var ju jag rätt orolig för faktiskt. Men att det höll, det var ju superbra besked inför det som kommer här nu resten av veckan. Så det var nog det viktigaste egentligen. Och jag tänker också att Frida Hansdotter spöade Wendy Holdener som är en stor konkurrent i slalom förstås. Ja, men det är säkert jättegott självförtroende. Nu är det ju två ganska skilda grenar så där, men allting som gör att man kommer dit med lite mer hår på bröstet gör ju att det är lättare att lyckas liksom. Men om vi stannar bara vid den här boxningstekniken som väldigt många talade om. Marcel Hirscher som ju faktiskt torskade först med en ganska så okänd belgare där våra österrikiska kollegor bara skakade på huvudet och förstod ingenting. Men sen när han kom ner efter att han hade torskat mot André Myhrer så sa han ändå att han var ändå hyfsat nöjd. Men att alla kan inte behärska boxningstekniken till fullo och han är en av dem som inte kan det. Hur många tror ni vi kommer få se i kommande säsonger faktiskt ha övat lite på den och använda den fullt ut? Jag kan ju säga så här, i och med att det här kommer bli en OS-gren också så kommer många, många lag träna på det här. Kanske till och med tjejerna så att till kommande tävlingar och nästa är ju OS i och med att det ligger innan VM så kommer vi få se en majoritet köra den här tekniken. Och då kanske inte det är alla toppnamn som är med i lagen utan de som behärskar parallellen och den här tekniken bäst kanske blir de som tar en plats i laget. Kilde försökte ju. Ja, och många som försökte. Men jag trodde faktiskt att det var någon fler som hade anammat den här tekniken för Myhrer har ju visat den i flera tillfällen, flera år sedan, att han punchar. Och jag försökte titta vad som var speciellt. Man är tvungen att träffa längst upp på flaggan, annars så hindras trasslar man in sig. Då trasslar man in sig. Men jag är fundersam hur Fisk kommer att reagera på det här. Men vi ska ju också säga att det var det här som hjälpte oss lite grann i Sverige. För att Myhrer började ju puncha på den övre delen. Ja, vad kom det? Ja, jag vet inte, han var väl lite för het. Och då fick han lite medvridning och det var då det släppte. Och det var då vi tappade mot Frankrike i semifinalen. Så att tyvärr så hjälpte det också. Det vet jag att Heinz-Peter Platter, svenska ledaren, var inne på och var lite sur över faktiskt. Ja, men jag var
precis på väg att säga det också, att det är ju väldigt små marginaler när du åker så pass nära käppen där, och det är lätt att man fastnar om du bara missbedömer träffen av den lite grann, och då går det ju från att tjäna tid på det till att faktiskt förlora tid, så att det gäller att tajmingen är jätteexakt. Tror ni att fisk kommer på något sätt reglera det här, eller? Det beror ju på vad Hirscher säger. Beror det på vad Hirscher säger? Ja, på många sätt. Så kan det faktiskt vara. Och österrikarna och schweizarna, vad de tycker om det här. Att de kan liksom frångå grundprinciperna för skidåkning lite grann genom att gå över käppen. Och jag var lite jättenyfiken på om Myhrer skulle börja puncha redan före hoppet. För att det är helt klart att om man kommer i rätt timing med rätt bana så är han ju snabb i den tekniken. Men det gjorde han inte, utan han väntade tills han kände sig säker mot mål. Att banan i regel så rakar den ju ut in mot mål. Och är där man kan liksom klara av det där. Men det var ju ändå där Myhre missade. För han gjorde ju ett försök där mot fransmännen. Och det var då han halkade efter lite grann. Jag tror att vi kommer få se specialister som bara satsar på parallell. Som blir riktigt bra på den här tekniken. För det är ju stor skillnad mot att åka en vanlig slalom. Så kanske redan till nästa vinter då, när den finns med på OS. Att man kan ha åkare i laget där som har det som huvuduppgift helt enkelt. Att vara bra på parallell. Det var ju faktiskt ledare där uppe som när jag och Micke stod och snackade med dem som sa att det här är en disciplin som alla tycker om att köra. Det är spektakulärt för publiken både på plats och i tv. Det blir hela tiden avgöranden. Så de ville få in det här mer och även få in det i världskuppen. Kanske skita i kombinationen som ingen egentligen bryr sig om speciellt mycket nu för tiden. Och få in det här istället. Sätta stora prispengar, låta prispengarna gå in till förbunden, ner till ungdomsidrotten, och så kan man få lite spinn på det på det sättet. Jag tycker inte riktigt om den här tävlingsmodellen. Jag tycker den är konstig och onödig. Va? Ja, men alltså, jag är lite konservativ där. Precis som att jag gillar att ha kvar 5 milen i längdåkning individuellt. Man vill vara basic. Ja, visst är det lite så. Men det här laget... Vi måste ställa. Ska vi köra en handuppräckning? Vilka diggar den här disciplinen då? Vilka vill behålla den? Gamgubbe! Nej, men jag måste säga att lagtävlingen blir ju mycket mer intressant än individuellt. Ja. Mm. Men jag måste bara stanna vid dagens rubriken då. Ska Marcel Hirscher sätta stopp för boxningstekniken? Nej, jag tror inte det. Alltså, visst, han är stor och han kanske har mycket att säga till om, eller som hela Österrike har såklart. Men jag tror att tillsammans är de andra förbunden med Schweiz nu i spetsen minst lika starka. Men jag känner så här, alltså, det handlar väl inte om vad Hirscher i sig tycker. Det Anders menar väl att Österrike som nation är ju de som styr och ställer i FIS. Det behöver man ju inte fundera särskilt länge på liksom... för att förstå. Så här. Så bestämmer de sig så... För någonting så blir det ofta så. Det är egentligen bara att ändra lite med flaggorna. Ja. Till exempel att man har flaggen lite lägre. Ska han ner med händerna hit för att planchera, ja. Då försvinner det ju. Så att med små medel så kan man ju ta bort det. Men jag tycker lite, det ger en liten extra krydda till det här. När ska de hitta balansen? När ska de börja plancha? Och man vet att klarar man av det så tjänar man inte tid. Jag tycker det är skithäftigt att se faktiskt. Ja, men en speciell parallellkupp för det som en del har invändningar mot är att det här då på världskuppen räknas in i slalomkuppen, och det tycker jag är helt fel, för det är två olika sporter, parallellslalom och slalom. Så att några fler parallelltävlingar så kan man ha en egen parallellkupp på touren. Det tror jag vore en framgångsväg. Ja, det är lite så jag menar. Jag känner för Kristoffersson liksom att det här ska ingå i slalom. Ja. Nu måste vi börja blicka framåt. Precis, det måste vi göra. Vi måste också börja med dagens tävling. Det är ju en vilodag, men inte för oss faktiskt. För att vi har tävlat precis. Det har varit Anders som har varit tävlingsledare. Och din fru, Madeleine, som står här borta, har ju varit sekretariatet. Jag vet inte om vi kan snurra kameran hela vägen dit. Vi får se. Sekretariatet. Sköt oss alldeles utmärkt. Vi försökte ju åka... Vi åkte ju bana allihopa ska sägas. 2 åk fick vi på oss. Vi skulle vara så nära i tid som möjligt. Och hur gick det då? Mattias hade faktiskt snabbast tid av alla. Det kan vi flika in. Ja, det viktigaste va? Men vi blev faktiskt spöjade av våra kollegor på Sveriges Television. Jenny Modin, hon var bäst. 400 delar. Imponerande. 400 delar, det är ju så nära man kan komma egentligen. Andra platsen?
tog fotograf Anders Magnusson. Anders Magnusson. Jag är ledsen, Magnus. Och Anna trea. Precis. Ja. Magnus Andersson tvåa och ja, precis, jag trea. Så gick det. Men imorgon är det dags för storslalom. Och sen är det dags för slalom. En medalj i tagen enligt Sveriges målsättning från förbundshåll så ska man alltså ta fem till. Kommer det att gå? Nej, vi tog ju 6 medaljer igår. Det är som att det var 4 som körde och 2 reserver. Så nu är målet uppfyllt. Vi tog 6 medaljer igår för Sverige. Målet uppfyllt, nu kan de slappna av och bara köra för det. Och så träffar vi faktiskt Sara Hector här som var ute och bara strålade, eller hur? Nej, hon var bara så där glad som man brukar säga. Och pappa och syster och... Mentala tränaren också med. Ja, mentala tränaren. Ja. Så det var ju lite intressant att han åkte med henne så här runt och tydligen så har de ett bra samarbete och så är ju, i mästerskap vet man ju det att starkaste skallen brukar dra det längsta strået. Ingmar Stenmark, han höjde ju ett litet utropstecken för just Sara Hector också. Det fick hon höra. Det var blev lite extra glad. Ja, men det var ju tvungen att berätta. Det tror jag man, det är klart man lyfter sig av något sånt. Om man får höra att Ingmar Stenmark har sagt att jag tror på Sara Hector. Hon är tuff, hon är hård och hon kan verkligen slå till med någonting här. Vad tror du, Micke? Ja, men jag tror Sara verkligen kan utmana imorgon. Så hon har ju någonting riktigt positivt att ta med sig från sista storslalomtävlingen också. Där hon var snabbast i andra åket. Och får hon till 2 åk med den kapaciteten som hon har, då är hon med och kör medaljerna. Mm. Så tänker jag i alla fall. Ja, Björn. Vad ser du mest fram emot av de här 4 dagarna som är kvar? Ja, det är nog faktiskt imorgon. Sara Hector, jag gillar henne. Hon har en sån härlig inställning så det ska bli jättekul. Men sen, det som är kul med de här 4 dagarna som är kvar är att vi har ju någonting svenskt att plocka fram varje dag. Så det är 4 riktigt bra dagar som är kvar på VM. Det är lite våran tur, så känner vi också. Det sa vi till våra norska och österrikiska kollegor som står bredvid oss där nere i den mixade zonen också. Men alltså, vi måste ju få någon dag här också. Mm. I och med att de sa, ja, men vi har ju, Österrike var ju ganska uppgivna där igår. Mm. Måste vi börja runda? Ja, det måste vi göra. Storslalom är det som gäller imorgon 9.40 drar vi igång våra sändningar i TV4. Nu så ska vi faktiskt njuta lite av de här vackra vyerna. Det är bara att kolla hur det ser ut här. Det är en alldeles strålande dag. Och tro inte att det är för att bara ha det kul och sådär. Vi är ute och känner på underlaget. Jag skulle vilja utveckla mitt resonemang om parallellslalom. Och att ha parallellslalom i världskuppen. Det kan man ha, men då har man glömt att man ska ha en total skidåkare också som kanske vill vinna alla grenar. Och som jag anser så lägger man till parallellslalom så blir det alldeles för mycket. Det finns inte en chans att man ska kunna vara specialist och ha chans att vinna en världscup som den totala skidåkaren.